Jaha Fredrik, tillbaka i svarta traktorn. Ja men visst. Vita guldet fortsätter komma. Ja, det gör ju det. Det blir väl lite maskintimmar för dig i vinter eller? Ja, men det har blivit lite. Men du rör ju både såna här ytor, lite mer tekniska ställen och även vägar med den här eller? Ja, men vi har ju haft har ju mycket plogning åt Jämtkraft. Bland annat då. Ja. Men sen har vi även åt SCA. Ja, just det. Lite skogsbilvägar och sånt då. Mm. Det är väl därför vi kör med vikplog också, för att skogsbilvägarna här då. Ja, precis. Ja, för då kastar du allt bara åt sidan. Ja, visst. Man blir lite låst annars om man har multiskopar eller något. Ja. Men är det här typ av redskap som du föredrar att köra snö med eller? Ja, jag tycker ju att det blir finast resultat i alla fall tycker jag. Men alltså det är klart det blir fint med en multiskopa, men tycker inte, alltså du får mer och mer material i plogen än multiskopa. Riva upp lite mer. Ja, just det. Men sen har det lite att göra med vad man har för stål också, va? Eller? Ja. Det ser ut som att du har ganska släta stål på den här, eller? Ja, nu är de här lite sliten, men alltså det är ju... Ja, man kan ju köra gallerstål också, men då, jag tycker det släpper igenom lite för mycket. Det blir inte lika samma... Eller det blir inte städat lika mycket tycker jag. Nej, precis. Det ser inte lika rent ut i alla fall. Du berättade precis innan den här maskinen slog om till 2000 timmar nu och det är du som ligger bakom varenda en av dem. Ja, visst. Vilken liksom vinter i ordningen är det här som du sitter och röjer snö i en hjullastare? Ja, det blir 9:e året. Så röjer då totalt. Men hur mycket skulle du säga, alltså när man pratar snöröjning, hur stor del är liksom själva taktiken eller vad man ska säga, själva strategin med det? Typ som nu att du vet att men du ska gå in och bakdra den här snön nu så att du kan ta med dig den till nästa ställe sen. Alltså att man vet hur man lägger upp ställena. Ja, exakt. Nej, men det är ju... Ja, ska jag säga, man får tänka och göra så lätt som möjligt för sig själv. Alltså, än att göra något dubbeljobb. Sen är det väl person till person när man lägger upp det. Men hur lång tid tog det för dig då? Liksom om du kommer till något nytt ställe och sådär innan du liksom känner att du har fått grepp och får flyt i körningen? Det tar väl... Förutom om det är en väg då, för då kan du ju bara kasta det åt sidan. Men ja, visst. Nej, just men de här lite trixiga körningarna. Det tar väl sen kommer man väl på något annat efter en stund att fan varför gör jag inte sådär för och så gör man om det typ. Så det blir alltid, man ändrar lite men det märks att du har lite traktortimmar alltså. Det är hyfsat flyt i körningen. Ja, det har blivit några timmar faktiskt. Men ja, det är kul. Ja. Vad händer om du kör in i en brunn? Till exempel med plogen där. Det här är såna här stål som fjädrar, va? Ja, exakt. Just det. Så det blir, även om det tar stopp så blir det inte att det... Nej, det tar inte tvärstopp. Det tar inte lika mycket stopp. Nej, exakt. Men det kan ju ta stopp. Ja. Men det blir väl också en sån här grej man lär sig, gissar jag, om man kör samma ställen. Då vet man vart det kan sticka upp grejer som kan haka i under snön. Ja, det är väl så. Man lär sig efter. Värsta är väl de där första röjningarna. Ja, precis. Vi bor ju i norra delen av landet så vi har ju vitt kvar på backen även fast det är plogat. Men det är ju som du säger, första och sista snön, då är man ju nere på asfalten. Ja, det blir lite det. Men nu lägger du upp det här nu då. Det ser ut ändå som att du tar de här lite trixiga hörnen och det, och sen ser det ut som att du liksom plogar med ytterkanterna. Ja, ta bort det i hörnen så man får med det på en gång. Men sen ska du flytta all den här snön till en och samma hög, eller? Ja, visst. Så det är lite skuvning. Som sån gång är det väl kanske fint med en multiskopa. När det är längre sträckor alltså. När det kommer till att flytta snö mer än att ploga snö. Liksom. Ja. Visst, det blir en skopa. Ja. Som du har 2 vingar på, så det är ju som... Ja, precis. Med en vikplog då så. Det vill ju rinna ut lite. Ja. Men det är väl ganska stor del av snöröjningen handlar väl just om det att det inte bara ploga snön utan snön ska ju läggas någonstans också. Den ska flyttas någonstans. Ja, visst.
Och det kan ju vara lite trixigt på en del ställen att hitta de där ställena man kan gömma snön på. Det är det som är lite problemet. Men hur blir det för dig då? Får ni ta hit lastbilar och köra bort snö i den där snöögarna till slut också eller? Ja, vi kör ju bort rätt ofta på de här områdena. Ja, just det. Att de inte vill ha något så mycket där, som det tar ju rätt mycket plats snö faktiskt. Jag har sagt, det märks att du har lite maskintimmar. Det flyter på men det är nära. Ja. Det är nära väggar och stolpar och kanter alltså. Men det där, du tänker väl inte ens på det längre? Du är väl liksom, den här maskinen för dig, det är väl som att böja lillfingret ungefär? Ja, men det blir ju lite, man känner maskin. Och sen kan väl olyckor hända, men det kan ju hända vem som helst det. Ja, det är väl inte farten alla gånger som, utan det är väl mer att köra efter sin förmåga eller vad man ska kalla det. Ja, men visst. Jag hade inte kört det här så här fort som du gör det i alla fall, det kan jag ju säga. Nej. En gång. Men har du provat liksom snöröjning med fler typer av redskap eller? Ja, det är ju multiskopa då. Ja. Och sen klaffblad. Ja, just det. Och sen vikplog då. Men klaffblad, är det jag kallar för U-plog det? Ja, exakt. När de viks framåt? Ja, bladen, exakt. just det. Så du kan göra som ett U då. Och en multiskopa, det är ju det är en skopa som det låter fast du har vingar på sidorna som du kan styra. Ja, men exakt. Både framåt och bakåt. Ja. Men där ska det bli en snöhög längst in alltså? Där blir det en snöhög då. Ja. Det här avsnittet är i betalt samarbete med Olofsfors. En svensk ståltillverkare som med över 250 års erfarenhet levererar en produkt som håller grym kvalitet. Och som vi ser här i avsnittet så spelar stålen en viktig roll. Det är de som har kontakt med underlaget och blir länken mellan maskin och materialet, vare sig det är snö, is eller grus. Fredrik som vi följer med idag, han väljer att köra med såna här släta stål på sin vikplog. Annars är såna här gallerstål väldigt populära också, för de river upp materialet lite mer än vad de släta stålen gör. Vilken typ av stål som passar bäst, det beror såklart på vilken typ av arbete man ska utföra. Kolla in Olofsfors hemsida, för där får du en bra överblick över de produkter som finns och man kan enkelt se vad som passar bäst för till exempel snö, is, asfalt eller grus. Olofsfors med sin långa erfarenhet och kompetens både levererar och utvecklar ett marknadsledande produktionssortiment utifrån kundens behov. Fabriken där stålen tillverkas ligger just i Olofsfors mellan Örnsköldsvik och Umeå. Och 2017 invigdes där världens mest avancerade produktionslinje för just vägstål. Garanterat hög kvalitet går hand i hand med smart produktion och logistik samt ett systematiskt miljötänk. Och till exempel så har stålet från deras största leverantör 80% lägre klimatavtryck än det globala genomsnittet. Och utöver vägstålen så tillverkar Olofsfors också slitstål till skopor för till exempel grävmaskiner och hjullastare. Och även hjulband till skogsmaskiner. Stort tack till Olofsfors som gör den här typen av innehåll möjligt. Nu hoppar vi in och plogar vidare med Fredrik. Och hur lång tid tar ett sånt här område för dig då, röja? Som nu när du verkligen har fått lite flyt på det. Ja, men med den här snömängden så går det väl... Det går väl rätt fort. Ja. Alltså det... Ja, kanske 40 minuter då, en timme max att hålla på. Ja. Men vilken typ av snö tycker du är jobbigast att hålla på med då? Ja, den här snön är jobbig. Ja. Därför, som nu ligger det på nollan. Så det är som lite plus i luften, men ändå är snön så kall. Ja, för den klibbar ju inte ihop sig riktigt. Den yr ju... Nej, det är mycket luft yr ju runt så han vill ju bara... mycket. Han vill ju som åka ut. Ja. Det är svårt att få med sig snön. Ja visst, så man får jobba mycket med den. Så då blir det lite bökare. Så är det lite mer blöt snö så är han ju tacksam. Men då blir han ju mer jobbig att jobba med och sen går det mer diesel då. Ja, om man ska tänka så. Just det. Men den är lättare att få med sig en sån här gång när du ska flytta snön till en och samma hög. Liksom. Ja visst. Men hade det varit en, som vi ska på sen då, en skogsbilväg det här, då kastar du snön åt sidan bara. Så. Ja visst. Då är ju som problemet löst. Ja. Men tycker du det är kul att sitta i maskin på vintern ändå då, med snöröjning och sånt där? Ja, men det gör jag ju. Sen är det ju inte bara plogningen som kanske många tror egentligen att det är som ploga våra ställen och sen är det klart. Men det är ju mycket med snöbortforsling då, och sen är det isrivning och samt sandning då. Ja, precis. Det är väl det som är
stora grejerna. Liksom man plogar snön. Men sen som du säger, när snöhögen blir full till slut, då måste ni köra bort snön. Och sen blir det halt och då ska det sandas och sen blir det knottrigt och då är det avjämning. Men ja, är det plogningen som du tycker är roligast ändå av det du håller på med på vintern eller? Ja, jo, men bland annat. Men sen isrivningen tycker jag är rolig. Ja. För det blir sånt fint resultat. Ja, just det. Och det är väl det man är ute efter, resultatet där. Det ser ut lite beroende på vad man har för grejer, men det kan bli lite grann den här nypistat-effekten. Det blir nästan lite Manchester i snön. Ja, men exakt. Det ska ju bli fint. Det är ju det man är ute efter. Så att kunden är nöjd. Det är väl det viktigaste med allt. Nej, men det blir mycket flytt med snö så här. Ja. Tyckte du det där var nära? Ja, men det där var ju nära. Men det blev ju rent här då. Ja. Är det som är tricket för att hålla sig pigg och vaken på nätterna? Att man ska ha lite spänning i körningen ändå? Ja, jo. Det är väl så. Ja, det är ju lätt att det kan gå för fort ibland. Alltså, mycket är ju tidspress. Alltså, folk börjar jobba sitt jobb 7:00. Då ska det inte vara någon snö på backen helst. Nej, ska precis. typ på sommar då. Så man får ju som ligga i hela tiden. Och klart det blir ju ett stressmoment till slut. Men känner du dig stressad nu på dina områden? Nej, nu är det ju som lugnt. Nu är det ju helg och allting. Så då är det ju ingen som jobbar imorgon just. Nej. Är det då man helst kör en plogsväng eller? Så här inför helgen? För då, som du säger, då är det inte den där stressen inför... Nej, sen slipper det där och veta att du måste upp då på söndag natt. Och stressa för att de ska komma då på måndagen. Ja, precis. Då slipper du den där stressen. Då kan man ju hellre gå ut ändå kanske och städa eller sanda eller vad som helst. Ja, just det. Men kan det vara så ibland för dig att det har kommit så pass mycket snö att du känner att men du hinner inte ploga din runda på det sätt som du hade velat gjort det? Och då får man liksom... Slarva är väl fel ord, men man får liksom stressa igen det lite grann och sen får man åka dit sen och städa och göra det där lilla sista. Jo, det blir snygga, lite så. Liksom. Sen är det ju som alltså... Men det... även kunderna har väl även alltså, överseende för... Alltså de ser väl också att det är mycket snö. Och att de förstår, man gör väl det man kan. Och försöker ju vara så snabb man kan, men ligger det 40 cm snö på marken så är det inte så lätt att hinna med allt kanske till 7. Nej, det går inte att vara på alla ställen samtidigt. Det är väl lite... Sen är det väl det där att snöar medan man plogar så är det ju också som... Typ första stället du har varit på kan ju lika gärna vara ogjort. Ja, precis. Men är det du som själv får ta beslut när du ska ut och ploga en sån gång då? Så att du vet att det är fullt snöfall, då kan du vänta tills det har slutat snö, eller? Ja. Jag har ju som kontakt med Jämtkraft då. Med kunden alltså? Ja, exakt. Men sen så tar jag ju eget beslut om jag ska gå ut och sanda, isriva, ploga. Ja, just det. Och allt sånt då. Vad skulle du säga är liksom de bästa tipsen eller vad man kan säga du kan ge när det kommer just till snöröjningen? För det är någonting som går att göra på så mycket olika sätt liksom. Och det känns, tycker jag i alla fall, som att mycket av det handlar just om den här hur man ska tänka med röjningen. Ja, hur man ska lägga upp det. Ja, och sen är det väl det att ingen kommer ju ploga lika som en annan gör. Nej. Alltså, alla har ju sina sätt. Ja. Så är det ju bara. Men jag tänker, du som har testat lite olika sätt genom åren, har du liksom kommit fram till någonting som funkar bättre eller sämre eller något sånt där? Ja, men man får väl köra på sin takt, och sen handlar det väl om att inte... Det är ingen mening att stressa, alltså man kanske inte ska ta på sig, om det är första gången man ska röja kanske man inte ska ta på sig ett område som är 17 timmar och sen så har man aldrig röjt. Nej, precis. Då kanske man ska börja med något mindre och lära sig utav det då, typ. Men inte stressa. Har det blivit, men du har jour i princip hela vintern? Från första snön kommer till sista snön kommer. Ja, men det är lite självvalt också för du är själv i den här maskinen. Ja, det är ju så. Men det funkar väl. Det gör det ju. Men blir det lite så också, alltså om du skulle vara sjuk då och någon skulle behöva hoppa in
För dig, blir det lite grann att de här ställena som du har plogningen på, det blir lite grann ditt skötebarn. Det vill ju du göra på ditt sätt, för du vill att det ska bli snyggt och på det sätt som du vill ha det röjt. Liksom. Ja, men då ska man ju vara riktigt sjuk då. Om man ska vara hemma. Vart går gränsen då? När skulle du inte sätta dig i traktorn och köra? Ja, men då ska man ju må dåligt. Fan, sitter ju här i hytten så det finns ju värme och kyla och alltihop så. Vad är bästa fikat att ha med sig på en nattsplogning? Ja, det är väl... Brukar ju kunna gå ner några Red Bull eller något sånt. Ja, just det. Det är ju som... Men det är inte kaffe utan då är det Red Bull. Ja, brukar inte ha med mig så mycket kaffe faktiskt. Får mycket av det på dagarna. Men sen vet jag inte, har man med sig massa mat och mackor och sånt så glömmer man ju bort att äta det. Ja. För man hamnar ju som i någon, ja jag vet inte, någon bubbla. Ja, men blir det fortfarande så för dig, även fast du har kört så pass många år, att man hamnar som i sin egna lilla värld och sen flyter tiden bara på? Ja, men det blir lite så. Man glömmer som bort att ta de här pauserna och sträcka på sig och gå och pinka och allt sånt där. Ja visst, ja men det glömmer man helt. Alltså det... Fan vad pissnödig, alltså bara 3 timmar senare bara, just det fan, skulle ju gå ut och pissa. Men, och allra helst när man kör så här på kvällar och nätter kanske, och man verkligen får vara lite grann i fred. Ja visst. För det är väl då, det lilla jag kör snöröjning, så tyckte jag att det var bra mycket skönare att köra kvälls- och nattetid än vad det var att köra på dagen liksom, när det var folk överallt. Ja, jo det blir det. Så behöver man väl inte vara lika rädd att det ska vara någon som kommer bakom maskin eller... Nej precis. Man kan fokusera mer på sin egen körning och inte vad alla andra gör. Ja. Så det är ju bäst att hålla på natten. Ja. Även fast det är jobbiga timmar där på natten att köra så är det nog ändå det bästa. Men vilken typ av röjning tycker du är roligast då? Alltså, vilken typ av områden tycker du är roligast? Ja, så jag har ju hållit på mest med sådana här plogningar hela tiden. Affärer eller sånt här då. Jag har ju som aldrig just hållit på med vägar. Nej. Men ibland så önskar jag ju bara att man plogar väg. Ja. Bara åka. Ja. Och skita alltihopa bara. Ja. Men... Ja, för då blir det lite grann att det tar... Och ploga den vägen tar lika lång tid som att köra den vägen. För ja, du skickar bara all snö åt sidan i princip då. Ja, det blir det. Men sen är det väl andra då. Det är ju att det är väl inte så många som... Här uppskattar ju ändå någon att det är röjt när de kommer på sitt jobb. Och just det. är det på en väg då tänker väl alla att det är en självklarhet att det ska vara grejt. Här blir lite mer yrkesstolthet. Att ja, men här vet du att här kommer de ju se imorgon bitti. Eller nu är det ju fredag då, men till veckan liksom hur du har plogat här och kommer granska det på ett annat sätt då, tänker du? Ja, men det känns lite så i alla fall alltså. Men det är det som är lite grann motivationen också, att man vill känna liksom, när du åker härifrån så ska du känna att ja, men det här gjorde jag bra liksom, det här vart jag nöjd med. Ja visst. Nej, men det är väl därför man även gör, man vill ju ha det, att det ska vara fint. Det är väl lika om man plogar typ en fastigheter där folk bor. Så tänker man ju ofta att ja, men om jag ska bo här då vill jag ha det fint. Och då ska väl även de som bor där också få ha så. Är det en liten stentrappa nedanför dörren där eller? Ja, exakt. Men sen har jag ju handskottare som går efter mig på veckorna då. Ja, okej. Så de går ut på söndag natt och så då går de och skottar det sista mot dörrar och sånt där då. Ja, just det. Så då brukar jag gå ut jag också då och städa efter dem. Och då du städar efter? Du plogar med maskin? Ja, exakt. Och sen kommer de och skottar med en spade? Ja, framför dörrar då. Och sen skottar du efter dem? Ja, ta bort de högarna som blir då. Ja, alltså med maskin? Ja. Ja, jag tänkte du gick ut med spaden. Nej. Nej, jag sitter här ja. Men du har ju spader på maskin i alla fall, det har jag sett förut. Ja, visst. Jag har faktiskt 2 nu. Jaså? Ja, just det. Men de går inte lika varm som plogen gör i alla fall. Nej. Kommer du mellan... Ja, jäklar. Lite trixigt. Ja.
tänkte säga soptunnorna och flyttar på dem med maskin eller går ut och knuffar på dem? Förutom soptunnorna, vad är de störigaste grejerna som blir vägen för dig på när du är ute och plogar? Ja, vad kan det vara? Men ja, på sådana här ställen så brukar det inte vara så mycket i vägen faktiskt. Nej. Men de gånger man har hållit på att ploga mataffärer, då har det varit de där jävla kundvagnarna. Ja, just det. Men de flyttar du väl på med skopan? Ja, de far de. Har du haft röjning på någon skola någon gång? Eller förskola? Nej. Där har de förmåga att lämna mycket roliga grejer ute i snön. Ja, men lite byggen har man ju varit på och ploga. Just det. Där finns det ju lite roligt då. Mm. Skarvsladdar och allt. Men du börjar vara klar med din runda för den här dagen, eller? Ja, det börjar ju faktiskt bli klart nu. Ja. Så det är skönt. Det var ju skönt ändå att snön kom under dagen. Mm. Så man i alla fall får komma hem i skaplig tid. Mm. Men är det kul, tycker du, då såna här gånger när det är riktigt snökaos? Alltså det kommer flera decimeter snö. Nej, alltså nej, faktiskt inte. Det blir det där resultatet som man är ute efter. Mm. Man ser ju bara att nej, det är ingen kul. Nej. Då är det roligare så här då. Ja. Där det är lite mindre. Mm. För du kan göra det snyggare liksom. Ja visst. Så lägger jag hellre ner lite extra tid på det. Att det får, alltså hellre tar det en halvtimme längre. Och det blir bra. Än att det ska gå fort bara och ja. Men det är lite grann hur du är som person. Lite grann det här på samma sätt som du vårdar. Vi kan länka in avsnitt från i våras här. För då ser man ju maskin på ett annat sätt. Men det är riktigt fin puts på maskinen också. Så att Jo. det är lite grann hur du funkar som person. Att du vill ha det här liksom snygga. Man är lite noga och det ska se snyggt och fint ut när man är klar. Liksom. Ja men exakt. Man är lite pedant kanske. Det är bättre det än att fuska sig igenom. Jag tänkte säga, det känns väl ändå som en bra egenskap i det här yrket och med det som du sitter och gör nu liksom. Ja visst. Men nu är du, den här snön ska inte du lämna här i mitten utan den här ska ju upp i snöhögen. Ja, exakt. Men du har inte börjat trycka upp den än utan Nej. är det här en av de taktikerna du har? Att du bara strängar fram den först och sen går in och trycker upp all snö på samma gång då? Ja, jag brukar väl jobba bort all snö så jag får bort den från ytan där vi har varit nu då. Bara. Ja, precis. Men det blir ju som att man flyttar den i flera gånger eller vad man ska säga. Du har ju först flyttat den hit och visst. det är först nu som du börjar gå in och trycka den i högen. Liksom. Jo, det blir väl att man flyttar väl problemet lite men Ja. det är väl, ja. Men det känns ändå som att det här går ju snabbare än om du hade gått in i högen varje gång liksom. Jo, och sen är det väl det. Det är väl det som är med multiskopare där. Du tappar lite tid på att du ska hissa upp och tippa ur skopan. Just det. Sen så finns det väl inget rätt eller fel hur man kör alltså. Det är ju som upp till var och en. Ja. Passa på att hoppa ur och filma lite när du bryter in i högen nu då. Gör det. Kan jag lufta mig lite. Det är ganska varmt och skönt i hytten. Kan jag meddela. Vad är de störigaste grejer bilister gör då?
som du möter samtidigt som du är ute och plogar? Det är väl att de inte kan alltså, visa hänsyn. Ja. Att det vi gör ute på gatan eller sådana här ställen, det är väl att det är vårat jobb. Ja. Och vi försöker ju, vi gör det inte för att vara dum. Nej. Vi gör det ju för att det ska vara framkomligt då. Mm. Men det finns nog inte jämt hos alla, Nej. tror jag. Att Den förståelsen liksom. Nej, de ser det som ett störande objekt bara som är i vägen. För att de ska fram. Mm. Ja, men nu blir det lite körning som plogen är tänkt för att hålla på med, eller? Ja, du men kan bara exakt. lägga den åt sidan och gasa i princip. Ja, sen beror det lite på hur det ser ut under då. Det är inte så jävla jämnt men... Men det här, det är en grusväg där gissar jag, va? Ja, det är det. Så det är ju inte asfalt just. Nej. Men det är som du säger, sån här typ av körning blir man väl ganska avundsjuk på om man sitter och gnetar på och drar mellan parkeringar. Men man kanske blir lite less på sånt här ett tag också, eller? Jo, så är det väl. Sen är det ju... Ja, vissa gånger så har vi ju mycket plogning som mot SCA då till exempel. Mm. Men kan det vara att ni tar upp vägar också som har varit helt oplogade? Ja, vi får ju ta upp dem först då. Så vi har ju som allt ifrån det. Ja, just det. Och sen underhåller på dem då. Ja. Men det må ju kunna vara lite kul att komma till en väg som inte varit plogad Ja, faktiskt. alls. Och Verkligen få bryta fram vägen nästan. har tagit upp någon väg här i vinter med den här då, vikplogen. Ja, just det. Och en jäkla skillnad jämfört mot den gamla plogen jag hade då. Ja, Eftersom det inte var positivt stål på den. ja just det. Men det gör att han kastar snön på ett annat sätt den här då? Ja, så river han som ner sig mer. Alltså, Ja. han vill ju under snön. Mm. Men man ser lite på den här snön framför plogen att han vill ju som jobba sig framför. Han vill ju inte iväg direkt. Vart kollar du då? Nej, men framför plogen här så ser man ju snön vill rulla sig framför. Ja, jäklar det. Precis. Så han vill ju inte jobba riktigt som man vill att den ska kastas på en gång. Ja, för du vill ju att allt det här ska bara ut på högersidan. Ja, visst. Men det blir ändå att det knuffar lite framför det. Ja, det blir det. Sen får man väl inte upp farten riktigt heller. Ja, just det. Eftersom det väl inte är jämnaste. Nej. Men den här hade gått bättre om du hade kunnat haft lite... Om du har lite fart uppe liksom. Ja, exakt. Ändå kastar den väl lite grann nu. Och det som händer då blir att du får... Plogvallen blir lite längre. Du kastar snön längre in i skogen egentligen. Ja, exakt. Det får ju iväg den. Nej, är du klar du för ikväll då, eller? Nu är jag klar tror jag. Hemgång, eller? Nu blir det hemgång. Ja. Ja. Ja, men kul att se någon som har lite koll på grejerna. Ja, till skillnad visst. från en annan och se hur man kan använda vikplog. Ja. Nej. Ja, får vi se om det kommer någon mer snö framöver då. Ja, det blir bra det. Ha det. Kung.